är det faktiskt som jag misstänkte. Vad Stig Malm sa här, det har varit i säck innan det kom i påsen. Han bekräftade ju att man hade talat med jordbrukspolitiker i riksdagen. Svante säger att det är klart att vi måste titta på en del av vad Stig Malm hade sagt. Vi diskuterar att, sagt att det är jordbrukets fel, det är det reglerade jordbrukets fel att konsumenten får betala de här högre priserna. Jag tror att det är så att SPK har gjort vissa undersökningar där man har tittat på kostnadsökningarna, vad konsumenten får betala vid disk. Hur kostnadsökningarna har varit under sista 11 månaders perioden. Kommit fram till en kostnadsökning på 97 miljarder kronor. Att utav den delen så skulle jordbruket ha 1,7 miljarder enligt jordbruksavtalet. Det har man inte kunnat tagit ut. Man har kunnat tagit ut 1,1. Den andra delen, den beror på skatter, moms. Han blir inte stel av den här ökade kostnaden. Det är en sjundedel. Och därför är det bra att banken ska se över hela produktionssidan. Regleringen i det här landet, om vi vill ha en egen produktion, det är en chimär att tro att vi skulle kunna gå över till hälften av jordbruket. För jag tror att jordbruket kommer på sikt att lida lika mycket av den här överproduktion som vi konsumenter kommer att göra. Jag är i så fall lika förvånad över Anders Dahlgrens